Välkommen till Marcus Edblad Golf. Finns det några bra genvägar vi kan ta för att faktiskt bli bättre, snabbare? Ja, det hävdar jag att det finns. Troligtvis i dina erfarenheter. Och det diskuterar vi lite grann idag. När jag slår en golfboll så är det faktiskt så att det känns nästan som jag är tillbaka på hockeyrinken. Väldigt mycket av de sakerna som jag tyckte var golf när jag började tog jag direkt från andra sporter. Och där tror jag att många har genvägar. Jag har gjort golf av städning, av fiske, av andra sporter, tennis, hockey, innebandy, allt möjligt. Allting där vi har två händer på verktyget, så har vi lite grann av golf. För mig handlar golf väldigt mycket om just ett hantverk, att vi helt enkelt ska lära händerna att göra rätt. Och gör de det, ja då kommer klubban också att göra rätt. Och de stora musklerna i kroppen kommer hjälpa till. Ska vi hitta våra genvägar så kan vi faktiskt göra det i gamla erfarenheter. Några exempel för mig är just från hockey och innebandy och andra sporter där vi har två händer på klubban. Releasen som är för mig den här undre handen förbi den övre. Ja, jag ber till och med folk att provsvinga lite grann med hockeygrepp på för att då känna vad är det jag egentligen pratar om. Och spontant så är det faktiskt aldrig någon som har dragit när händerna ser ut så. Så det där tror jag är viktigt. Det är lätt att hitta vad är det han pratar om. Den ena handen förbi den andra. Vad är det han snackar om? Pratar vi vridning och inte vridning så en skruvmejsel som vrider åt eller vrider upp en skruv. Ja, det är precis det vi pratar om när vi vrider stängt eller vrider öppet. Vi behöver helt enkelt känna när vi gör den här rörelsen men när vi inte gör det. Så du har massa erfarenheter och det är också det som gör att någon blir kallad för talangfull eller han har ju enkelt, han har ju talang eller hon är ju grym, hon har ju talang. Ja, men någonstans har det här kommit ifrån och mycket från erfarenheter och andra sporter, andra aktiviteter. Alla aktiviteter där vi alltså har två händer på verktyget. Skulle vi ha lärt oss snickeri med en hammare så skulle vi alltså haft troligtvis en hand. Men hade vi haft två så hade den ena handen jobbat lite hårdare än den andra. Där är ett annat exempel. Ni kan kapa månader, kanske år av träning bara genom att tänka efter. Att inte bara slå bollar utan faktiskt göra någonting eget av det. Det här är precis som det här. Det jag gjorde förut med något annat. Då kan ni använda gammal kunskap och därmed kapa massor av tid. Så när ni håller golfklubban i hand, gräv lite i era minnen. För där kan det ligga massa golf och vänta. Lycka till med det här. Det här är lite kul för det blir lite grann som gåvor. Plötsligt så förstår jag mycket lättare och då har jag lättare att göra det. Ha det gott!